det några överlevare här? Hallå? Börje! Va? Kolla övervakningskameran! Dicke-do-dicke-nej! Alla titta på mig! Blablabla! Ja, vi fick dem! Nej, nu kommer det ändå! Nu kommer snabbreprisen utav bidragen. Elen och bensin. Lassen går. Landsbygdsstöd. Livet på landet, det är inte så jäkla kul. När man har äntligen träffat en brud. Är det en syster eller någons fru? Man bor långt bort från allting kul. Vi packar släpen och säljer hus. För Lassen går när vi flyttar ifrån. Lassen går. Nordstream, släpp dig i soffan. Så släpp dig i soffan utan vidare. Låt det smattra trumpeta högt där bak. Så släpp dig i soffan, inga smygare. Jag prova att luta dig tillbaks. Och gör din egen gång. Ajebrenskadius, grytlapp. Jag har gjort en grytlapp. Betlehemron, myrra, myrra, myrra. Farsan och Maria fick barn. Det blev ett jädra liv. Inflög tre vise män som trots begränsad tid stressat fram någon present. Jag menar guld och rökelse funkar väl jämt. Men vad är myra, myra, myra? Myra, myra, myra. Som skit man får, vad ska jag med det till? Grava runberg och gräva grop. Ännu lever liken. H-E-V-A. Ben och armar hänger. Huvud svag, vek och svag, underställd ord. Men ännu lever liken. Haveri, vi har hållt på för länge. Svag och svag, viken av ultralår. Men ännu lever liken. Vi tappar dem, nej då. Vet du vad man kallar en som från en? Nej, jag vet inte. En. Jag bor i en kruka. Ja, och så det obligatoriska årliga jojknumret. Grabbar, grabbar. Ett arv till Christer. Detsamma artister. Skitfestival. Det var här har vi då, här ändå. Lilo, här har vi då. Hello, lilo, nivå det så hallo. Låga, låga, hallo. Låga, låga, nivå. Nivå, nivå. Hello, hello. Problem. Hoho. Nobody care about. Nej, vad är du för? Ja, Barberos, enorma skägg. Alla har vi ett checkparti, han har ett checkparti, de har ett checkparti, sådär. Alla har ett checkparti, men vissa checkparti, och sådana checka fina. Strom där, sådär. Enorma skägg, skägg, skägg. Enorma skägg, skägg, skägg. Enorma skägg, som de tar dem för ansatt. Enorma. Oj, Mappus och Malplaceus, här. Jacke, bor vi väl här? Nej, vi gör inget där. Hur var det för skadu norr? Men var det med? Ikke klokt är det här. Vita tron, Daimen. Stänger in mig egen tid. Jag har nu checkat majs. Det ser man i mitt. Vad är det här? I 10 år har jag suttit framför den här jädra tvn. Jag kunde ju levt livet. Rest, träffat folk. Eller bara tagit en dusch. 10 år. 2014, 2015, 2016. Ja,
10 år. Det är dags att det här får ett slut. Jag hade tänkt mig ett spännande liv, men som det kan bli en parodi. Men har... Börje! Vad säger du för någonting? Att du... Va? Äh, det var inget. Ja. Åker bussen, bussen, bussen från landet till stan. Åker kollektivt som vanligt. Bett!